Hej! Idag ska vi prata om partsgemensamma arbeten och fokusera särskilt på lokala parters dialog om lönespridning och lönekarriär. Jag heter Johan Hochtamma och är ombudsman på Akademikerförbundet SSR. Och med mig här har jag min kollega Malin Freymark, också ombudsman på Akademikerförbundet SSR. Vad handlar det här, den här bilagan, lokala parters dialog om lönespridning och lönekarriär om? Och vad är syftet? Ja, men det handlar om det är ju att ni på lokal nivå ska arbeta tillsammans med arbetsgivaren för att öka lönespridningen. Och det är ju för att vi vet att på väldigt många håll om i landet så är spridningen mellan nyanställda eller de som har lägst lön på en arbetsplats väldigt nära de som har högst lön och kanske är jätteerfarna. Och när vi då har gjort analyser tillsammans med arbetsgivarorganisationen SKR i samband med att vi förhandlat fram nya avtal så har vi ju sett att det här måste vi ändra. Både för att ni som löntagare ska kunna liksom utveckla sin lön på er arbetsplats men också för att man ska kunna arbeta strategiskt med de här frågorna. Mm. Vad är skillnaden mellan det lokala och det centrala arbetet? Ja, och då kan man säga så att i avtalet HÖK 20 där det här finns så har vi två bilagor som bland annat handlar om de här frågorna men också mycket mer. Och i den ena bilagan 4, där är ju sagt vad vi centrala part ska göra. Alltså vi som förbund tillsammans med arbetsgivarorganisationen, SKR och Vision och ledarna. Vi har ju bland annat haft en konferens den 1 september som handlade om lönespridning. Den konferensen kan ni gärna se efterhand om ni vill, om ni inte har sett den. Sen kommer vi den 16 december också ha en konferens om lönekarriär och karriärmodeller. Så det är den centrala delen. Just det. Det lokala arbetet, det är det ni gör ute på arbetsplatsen tillsammans med arbetsgivaren. Precis. När börjar det här arbetet då? När ska man som lokal part sätta igång? Ja, men det är jättebra att du frågar. För det är ju så att i avtalet står det väldigt tydligt att det är nu under hösten 2021 som man ska starta med det här arbetet. Och hösten kan ju vara lång, men det betyder faktiskt att ni ska sätta igång väldigt snabbt. Har ni inte börjat med det ännu så gör det gärna. Har inte arbetsgivaren kallat så kontakta arbetsgivaren och fråga. Kommer vi igång? Hur ska vi göra för att starta det här arbetet? Måste man göra det här arbetet då? Ja, men det måste man. Ja. Det här arbetet är en del av bilaga 3 och det är en del av avtalet. Så det är faktiskt bindande att man ska göra det här. Bra. Vad ska man som lokalpart göra i det här avtalet eller i det här arbetet? Vilka delar ingår att man liksom hanterar? Ja, men det man ska göra är att man tillsammans lokala parter heter det. Det är alltså ni och det är Vision lokalt och det är ledarna lokalt om de finns och er arbetsgivare. Ni ska tillsammans göra en analys. Hur ser lönespridningen ut för våra största medlemsgrupper? Och så ska man bestämma vilka yrkesgrupper ska man fokusera på. Det kan vara en, det kan vara två, det kan vara tre, men det är inte för många. Och sen ska man följa då lönespridningen. Man ska sätta in insatser för att öka lönespridningen. Och man ska följa hur det här går under varje löneöversyn nu för att se, lyckas vi nå målet med ökad lönespridning? Och hur följer man upp resultatet rent praktiskt? Hur gör man? Ja, men det enklaste är att man i samband med varje löneöversyn gör så att man då ber om lönespridningsmåttet på de här yrkesgrupperna innan löneöversynen och sen efter löneöversynen. Så att man kan jämföra, har det blivit bättre? Om det inte har gjort det, kanske diskutera tillsammans med arbetsgivaren. Vad har vi inte lyckats med? Vad kan vi göra för nya insatser för att öka ytterligare? Och har man faktiskt lyckats så kan man ju också ta med sig det. Hur ska vi göra för att bibehålla det här resultatet eller öka det ännu mer? Mm. Så man kan säga en väldigt viktig del i det här det är uppföljningen. Alltså efterarbetet efter själva praktiska löneöversynen är genomarbetad. Så det är viktigt att man lägger fokus på de delarna tänker jag. Mm. Hur länge pågår det här arbetet då? För det är ju inte bara en gång, eller hur? Precis, det är ju tänkt att vara under hela den här avtalsperioden och avtalet slutar den 31 mars 2024 så att ni har ju ett tag på er och det är ju för att vi ska kunna se, händer det någonting? Mm. Men det hindrar ju inte att ni fortsätter även efter det, men det är i alla fall liksom den kortaste tiden som den här uppföljningen ska göras. Mm. Jättebra. Vill du veta mer om det här? Logga in på akademssr.se/lon.